Idag så tänkte jag prata om hur det går till när man får en neuropsykiatrisk utredning och vad man faktiskt kan förvänta sig när man går dit. Om det är så att du har en fundering på om du eller ditt barn kanske har en neuropsykiatrisk funktionsvariation, då kanske det är dags att göra en utredning. Och den här videon kommer vara lite mer riktad mot om det är så att du undrar om ditt barn har en neuropsykiatrisk funktionsvariation. Oftast är det så att det är BUP, alltså barn- eller ungdomspsykiatrin, och det brukar oftast genomföras av då en läkare eller en psykolog. Det är också vanligt att det är föräldrarna eller skolan som efterfrågar den här utredningen från första början. Och själva utredningen, den brukar man säga görs i tre typer av steg. Först är det en kartläggningsperiod, sen är det en sammanställning av de resultat som har framkommit, och sen är det återberättande till kanske ungdomen själv eller dig som förälder. Så det är de här tre kategorierna som vi kommer gå igenom. Jag tänkte att vi börjar från början, alltså kartläggningsfasen. Så det första som sker är att man ska samla in så mycket information om barnet som möjligt, eller ungdomen eller dig som vuxen. Så det görs på lite olika sätt. Bland annat så får du som förälder fylla i massa papper angående ditt barn. Det kan handla om allting från hur barnet agerade när den var liten, eller vad som hände under graviditeten, och tidiga sjukdomar, familjehistorik och liknande saker. Sen kommer även skola eller förskola få fylla i uppgifter om hur barnet beter sig i skolan, hur den har betett sig i skolan eller förskolan under sin uppväxt. Och därefter så kan det även vara andra personer som inkopplade runt barnet som får svara på specifika frågor. Sen så är det även så att barnet kommer få göra viss typ av tester där man får svara på frågor och göra vissa motoriska test. Och alla de här sakerna handlar om att undersöka hur olika utvecklingsområden hos barnet har utvecklats med tiden. Det kan handla om lek, utveckling av språket eller hur man har socialt samspel med andra. Och det är de sakerna man då ska försöka undersöka. Det kan även vara så att läkaren eller psykologen samlar in journalanteckningar från tidigare läkarbesök under barnets liv. Tanken är här för att försöka få en stor bild utav vilka beteenden som barnen bär med sig, vilka svårigheter, vilka styrkor och hur läget ser ut runt det här barnet. Hela den här kartläggningsperioden handlar om just det. Samla in information. Så att man kan få en så tydlig bild som möjligt. Och om du har sett mina tidigare videos som handlar om olika diagnoskriterier, så är det just det här som kommer in under nästa steg. Nästa steg är då sammanställning av de här resultaten. Så nu när kartläggningsfasen är klar, då ska psykologen eller läkaren sitta ner och titta på allt det här materialet. Och börja se över och ställa sig frågan om så här, okej, men vad är det då för svårigheter eller liknande som vi kan se hos den här ungdomen? Är det specifika svårigheter som sticker fram? Är man stark på vissa ställen, svag på andra? Och när man då har gjort den här sammanställningen, sidetrack, man utgår aldrig från att man gör en autismutredning, utan man gör en neuropsykiatrisk utredning. Vilket betyder att man får inte gå in med en förutfattad mening om vad det är man kommer hitta. När vi då har allt det här, då ska de ju analysera det här och faktiskt se om så här, okej, uppfyller den här barnet eller ungdomen några kriterier för någon typ av diagnos? Exempelvis autism eller ADHD. Och när de då har sammanställt det här materialet som de har samlat in, så är det dags för återberättning till er, eller återkoppling av resultaten. Och det kan vara bra att veta att man alltid har rätt att få. Är barnet ganska litet så kanske inte barnet själv är med på överlämningen. Men du som förälder ska få en överlämning utav läkare eller psykolog för att faktiskt få information om vilka svårigheter som just ditt barn har. För det skiljer sig ju åt, för att allt, oavsett vilken diagnos den är, så finns det ett spektrum. Alltså, det kan vara så att du faller in under kategorin autism, men du har tillräckligt mycket styrkor och liknande som kan balansera upp den här svårigheten. Men det är ändå viktigt att veta att svårigheterna finns där. Och sen kan det vara så att du uppfyller diagnosen väldigt mycket, för du har stora svårigheter och dina egna styrkor kanske är ganska begränsade. Och då behöver du veta vart på skalan du är ungefär. Så när du har fått den här sammanställningen så kan även den överlämningen ske till skolan eller något liknande. Men det är alltid du som vårdnadshavare eller som myndig person
som tar ställning till om det här informationen ska lämnas vidare till skola eller till någon annan. Du har alltid rätt att säga nej, ni får inte läsa om det är så att det finns någon utredning. Men jag kan verkligen rekommendera att låta skolan eller förskolan veta. För det är ju till för att hjälpa och stödja ditt barn. Men ja, du har rätt att säga nej. Tacka nej till att informera någon annan om den diagnosen. Sen vill jag också lägga till, för det har faktiskt pratats rätt mycket de senaste åren om just det här med diagnoser. Och är det så att du uppfyller kriterier för en diagnos, tänk på, det kan vara bra att göra en till utredning när du blir äldre. Eller när barnet blir äldre. För de svårigheterna som man hade då kanske inte finns kvar när man är äldre. För man kan skriva av en diagnos. För det kan vara så att vissa diagnoser ökar svårigheter i livet på olika sätt. Exempelvis kan det vara svårare eller vara mer omständigt att ta körkort. Eller man kanske stängs ute från vissa typer av jobb. Så det är ändå bra att veta att bara för att man får en diagnos nu betyder inte det att det måste finnas kvar när du är äldre. Samma sak, har du inte haft en diagnos under ditt liv men uppmärksammar att det påverkar, någonting påverkar och gör det svårt i min vardag. Se om du kan få en utredning. Men det är alltså inte hugget i sten att den här diagnosen behöver finnas med dig hela livet. Men det kan hjälpa dig under vissa perioder. Det här är alltså lite vad du kan förvänta dig av en neuropsykiatrisk utredning. Om du har haft några speciella egna upplevelser kopplat till utredningen så får du jättegärna berätta dem för mig. För jag tycker att det är otroligt viktigt att utbilda mig inom vad det är man faktiskt möter. För det här är det du kan förvänta dig och vad du har rätt till. Men det betyder inte att det alltid sker så. Så vi behöver hjälpas åt att sprida kunskap. Så lämna en kommentar om hur din utredning var. Tack så jättemycket för att du har tittat bra. Ha det så fint. Hej hej. Oh.